till att vi är kvar? Nej, det är för tidigt. Det är bara 3:30. Mm. Okej, okay, jag skriver det med. Och vi skriver, och vi hoppar till nästa mening. Översätt följande meningen till svenska. Ja. Plus, plus, plus. Och sen... Jag läser upp det. Ja, du ska läsa först innan du börjar skriva. Mitt. Mm. Sen? Nästa. Här ska det bli så stor man får inte plats. Ha. Ja. Ha. Vad börjar det på? Ha. Ett H. Ett vanligt H. Ha. Säg det då. Ha. Ja. Ha. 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 Oh. Har ni inte H i finskan? Ja, jag finns med. Mm. Ha. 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 Ja. Mm. Ha. Ja. Mm. Ja. Så. Aha. Och sen? Okej, nästa. Jag ska skriva det. Det blir så ont om plats. För ord för ord är inte bra. Man måste liksom ha... Flyt. Ha... Emet, ha ja. Da... Va, hadavar, hadavar. Mm, hadavar. Mm. Nu ser det inte ut som ett D för mig. Du får göra en liten grej så jag vet att det är där. Bravo. Hadda. Nej, hadda. Mm, jo, det är ungefär det. Hadavar. Det är bara att han ska ha där lilla foten ut där, ja. Mm. Där ska det inte vara någon. Så. Där nere. Hadavar. Mm. Mm. Hada. Hada. Var. Var. Hadavar. Hadavar. Mm. Och så kommer asher. Meningen fortsätter. Asher. Men det här är naturligt slut för första delen av meningen. Vi delar upp det för vi får ändå inte plats med alltihopa. Ja, okej. Okay. Ja, Asher kan du vara med, det kommer. Där blir... Och så sätter du... Mm. Asher. Sen Asher. Mm. Och så sätter punkt, punkt, punkt för att meningen fortsätter ju. Vad står det här nu då? Nu undrar jag vad du har skrivit som bokstav nummer 2. Det ser ut som ett etiopiskt alfabet. Den. Är det... Alef. Ja. Men nästa konsonant. Det ser ut som någonting i G's. Ja. Så, bra. Emet. Emet som betyder... Vad är det? Död. Eller vad mavet? Mavet. Sanning? Nej, emet. Emet är sanning. Om du kikar så börjar det på samma som amen. Ja, så att amen är någonting sanning. Det hänger ihop sanning eller någonting, ja. Det är samma, förmodligen samma rot, fast ämnet på något sätt har slavat bort sig utan att lämna spår för en gångs skull. Mm. Men är mitt sanning? Mm. Ja, mitt är sanning, okej. Okay. Haja. Mitt. Och sen kommer, ska vi hoppa hit, ha ha. Haja. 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 Vad är det? Haja. Först är det kanske eventuellt en bestämd artikel. Nej, det är det inte. Ja, det skulle i så fall skulle vara jag guden då. Men nej, det är ett verb. Ja, veta. Ja, det var jadda. Jadda. Helt andra bokstäver. I en annan ordning. Mm. Haja, du får kika. Haja. Mm. Okej, okay, tolvan. Det är det jag säger, du måste ju... Börja ju på H så du kan ju gå i alfabetisk. Absolut. Mm, Mm. Är det inte mer där? Inte under tolvan. Nu är det borde det vara.
Nej, det kan vara nästa, ja. Det är ju tenta där. Det kan vara i 13. Ja. Ah, ah. Det ser du när de tar om och så kommer på tentan och så tar de poser som inte... Åh, oh, men det är ju som den är så... Haja! Ja. Hur ska du kunna den? Hur ska du kunna den, haja? Att vara. Att vara? Ja, ah. Haja. Det ser man alltså, de är så inkonsekventa. Oj, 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 oj. Aja, det är alltså en glosanetska. Det kommer inte från nu. Jo, i 14. Jaha, inte... jag har bara gått igenom 12 och 13. Här. Ja. Men i 14 kommer den. Och det var ju det jag säger. Hon tar meningar även från 14 fast ni inte ska kunna glosorna där på tentan. Jag blir så förbannad när de gör så. Så får man inte göra mot studenten. Nej, bara... Det var bara bli eller hända eller ske eller komma eller någonting. Aja. Mm. Det står i 14. Ja, okej, där. Det är ju sånt där litet hjälpverb. Mm. Jag ska ut i rätt. Mm. Att vara. Men det är ju vår, vi säger ju infinitiv. Men här är ju tredje person mask sing. Okej, okay, så vi går till nästa. Och så kommer hadavar. Hadavar, som klingar bekant. Hadavar ha. Vad kan du skala bort? Ja, jag kan bara pressa mig. Du har en punkt till nästa. Rätt vokalisering och punkt till nästa. Ja, var. Ah, ord. Äntligen är jag någonting. Ordet. Okay. Ordet. Och sen som, relativt pronomen. Just det. Då blir det. Men alltså mitt sanning. Eller alltså, sant. Sant. Vad vi här. Alltså vara sant. Du har ju perfekt. Verb perfekt. Var... Har varit sant. Nej, inga sammansatta tempus. Nej. Du får bara ta det enkla. De har inte har och skulle ha. Och okay. Nej, då är det presens. Var. Det var sant. Sant var. Sant var. Och sen? Ordet. Mm. Som. Mm. Ah, halleluja. Och nu så står det ju här i instruktionerna att vi ska återge syntaktiska strukturer så noggrant som möjligt. Så du ska försöka få den ordföljden som det är på hebreiska. Mm. Utan att det blir helt fel på svenska. Okej, okay, så sant var. Mm. Eller sanning kan man kanske också säga. Ja. Sanning var ordet. Ja. Du får tänka på att detta är ju ett språk som inte alls är släkt. Inte uppbyggt alls. Sanning var ordet. Så. Sanning var ordet. Och sen fortsätter ju meningen. Okej, okay, yes, absolut. Jag undrar om man skulle först svara på de här frågorna och så kan man sluta ut där. Eller ska vi... Nej, vi hoppar till nästa. Det här står i första kungaboken 10:6. Du får 6 sådana meningar. Från de här sista sidorna. Ungefär 6 brukar det vara. Så har du jobbat igenom dem så har du chansen att... Men nu ska vi fortsätta med meningen. Ja, okej, okay. Vi skriver här nere. Sen där jag kan lite gärna. Ja, jag skriver. Jag tror jag får plats. Nej, jag får inte. Du ska plats. Inte behöva transkribera nu. Nej, jag menar okej, okay, jag skriver. Alltså. Vad läs först? Nästa ord efter jag ser var. Nej, det står asher. Det står asher, inte. Asher. Mm. Kommer samma ta, alltså Matti. Shamati. Fast vad är det för? Shamati. Shamati. Vilket S-ljud är det först? Shamati. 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 Ja. Ska vi få plats med Eva. Du får lägga så jäkla mycket energi på att skriva det här så du vet inte vad du håller på med. Nu känner jag igen den lilla katten. Han brukar få ett litet öra också. Så. Sha. Ma. Ti. Samma. Du säger det i, skriver det då. Samati och jod där. Samati. Samati. Shh, shh, shh.
Chamati, chamati. Mm. Har ni sjöjul? Nej, ni har inte det. De finskarna. Nej. Chamati. Vad står det sända läset? Bar. Bara. Står det ett A först? Ba. Jag har inget A i mitt papper. Men det måste ha något fel där under Ajen. Var är Ajen som är fel? Nej, men under Ajen, det där tecknet där. Under Ajen? Nej, se, se. Men jag har inte kommit dit än, vi är fortfarande på. Ja, okej. Ba, ba. Det står inte A i Nund. Vad är det för vokal under B? Stumt. Nej, det är ett schwa. Schwa. Mm. Säg inte ba då. Mm. Okej. Okay. Det är B. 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 Ja. B. Mm. Nej, men vad gör du av Ali för A1 då? Mm. B. A. Bra. B. A. B. A. B. A. Och sen? B. A. R. R. B. R. Det är ingen vokal under R-et. Det är också ett sånt där som inte hörs. Beartzi. Beartzi. Mm. Beartzi. Men nu har du ett sångtecken här också, så ser det ut i bibeltexten när man sexta. Som du inte är van vid. Ah, okej. Okay. Det är jag frågade om. Fel under. Nej, det är inget fel. Det är bara så. Men vi tog bort det för att det blir så mycket för studenterna att lära på accenttecknen också. Mm. Så vi skrev texten utan dem. Men i bibeltexten kommer du att drabbas av sådana här små kycklingben och konstiga. Mm. Beartzi. Bear. Och du hör ingen vokal efter här, du säger ju bear. Bear. Mm. Si. Så, bear. Perfekt. Si. Bear, si. Bear, si. Och så kommer all, sätt all, punkt, punkt, punkt. För vi kan dela stoppa här. Mm. All och så punkt, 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 det fortsätter. Det är ganska naturligt att dela upp det. Vad står det här nu då? Sant var ordet som. Ja, just det. Och sen berör det här. Mm. Vad är chamati? Chamati. Ja, vi kan konstatera att det är. Vad kan du skala bort? Att det är femininum ändelse. Alltså? Samma. Vi vet ju inte om det är maskulin eller feminin. När det slutar på ti och det är verb, använd din fusklapp så länge du får. När det slutar på ti. Hennes. Ja, alltså. Det slutar så på ett H med en punkt typ. Eller, jo. Nej, det slutar på ett H i alla fall. Det här är ju chamati. Vem är det som gör det här som verbet är? När det är ti. Vad är det, vilket av pronomina slutar på ett i? Jag, första person. Ja, då är det en i. Mm. Då är det. Mm. Och där har du har ju iet bara som spår. Och så är det ett ti där och frågar man inte varför. Mm. Hur ska folk kunna sånt här? Ja, men det är ju det är, som sagt som fusklapparna tillför för att du skulle ha läst detta tidigare och är inget att förstå. Det är ju, du måste bara råplugga in, men du är inte van. Du är van att använda hjärnan när du läser. Mm. Men det gör man inte här. Mm. Det får du göra sen när du ska koncentrera dig på exegetiken. Ja, det säger jag. De så det är dessa första person. Ja, men T-et hör dit också. Just det, T-et också. T-et är ändelse. T. Står det inte där på fusklappen att det slutar på T? Och nu vänder de ju på det. De börjar alltid med hand för den renaste, enklaste formen. Ja, okej, där. Jag är ju på mitten någonstans. Mm. Och när det är jag i ett verb, då slutar det på T. Mm. Och det ska du bara kunna. Och du har ju faktiskt i ett på slutet för att koppla ihop till man i. T, det är alltid jag. Mm. T. Vad har du kvar då? T. Vad har du kvar i ordet? Samma. Samma. Vad är det för något? Samma. Vad är det för något? Glosa.
Shema Israel. Smile. Shema Israel, du har aldrig hört det. Vår trosbekännelse. Shema Israel. Adonai Eloheinu, Melech Haolam. Nej, Shema. Det har hon med... Öron, hör. Lyssna eller hör. Mm-hmm. Och så håller du på med perfekt. Jag hörde. Mm. Jag hörde, står det där. Och då ska du inte säga att jag har hört eller jag hade hört. Ska du inte säga. Ta den enklaste formen, för de jag har hörde. Inte de där som vi har sammansatta. För då får du problem. Så är det. Sant var ordet som jag hörde. Mm, sant var ordet som jag hörde. Mm. Men nu fortsätter meningen. Be artsi. Vad kan du skala bort? Prepositionen. Mm. Okej, okay. Och sen kommer ar. Ja, det är väl verbroten. Mm. Ar. Stämmer. Och så har du en ändelse. Vad tyder det på? Det här också första person. Ja. Och så har du ett nomen och så lägger du på jag. Då blir det possessivt. Mm. Vad blir jag possessivt? Min. Ja. Fast det blir ju mitt i det här. Ja, det beror på vad glosan betyder. Mm. I arts. Min. Men min vadå? Var? Jord. I mitt land. Precis. I mitt land. Ja. I mitt land. Arets. Eller erets. Mm. I mitt land. Mm. I mitt land. Och sen kommer all. Som är dessutom över, ja. Eller på. Det kan betyda en himla massa saker beroende på sammanhanget, så det får vi ta sen. Det tar vi när vi fortsätter meningen. Meningen fortsätter ju. Okay, men har du sant var ordet som jag hörde i mitt land? Mm. Men så fortsätter meningen lite grann, men den får vi skriva på en annan tavla. Okej, okay, så. Vi skriver det här. All, för det hänger ju ihop. Du ser det ett litet makaf, bindestreck. Så att all och det som kommer efter som du ska läsa ut först innan du börjar skriva. Mm. Jag undrar om jag skulle skriva på samma rad. Jag suddar ut det här. Meningen är ju liksom tre enheter, eller vad man ska säga. Mm. Man går ju och delar upp det. Nu har du skrivit, ja. Mm. Okej, okay, så har vi upprepat det här. All. Och nu, all. Så vet du ju att det hänger ihop när det är makaf. Det är inte alltid de sätter ut det, men då vet du ju. All, läs upp det först. All. Dvar. Dvar, vad gör du av den här e-vokalen då? Dvarecha. Mm. Allt dvarecha. Mm. Två punkter där. Du är alldeles för svag på bokstäverna. Va? Här. Svareha. Och sen... Den är lite knäpp där med vokalen och så, men de skrev så. Vad är det här? Vad är nu detta för något? Okej, det här betyder alltså på mig, på. Ja, på eller över, men just i den här grejen så blir det något annat. Men vi får reda ut vad nästa är först innan vi bestämmer oss vad det ska betyda. Ja, det här betyder så att det är andra singular maskulino. Mm. Du då alltså, så det blir? Mm, mm alltså. Att ha då. Mm, och. Och det här betyder ord. Mm. Tvar. Är det ett eller två? Plural. Mm. Hur ser du det? Dina ord. Mm. Och då blir det om dina ord.
All kan betyda om också. Verkligen. Mm. Och om jag säger tack för idag, då säger jag Toda all hajom. Tack för dagen. Så att det kan betyda, men det här är om. Jag hörde om, alltså hörde talas om. Mm. Men nu vet du att det är många ord. Mm. Jag vet, alltså det är på grund av jobbet. Jobbet. Just det, säkert. Och då, vad heter ett ord? Dabar. Mm. Många ord? Dabari. Dabarim. Dabarim. Mm. Och när du tar bort en vokal, dvarim. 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 Mm. Och det här är bara ett litet klister. Det här kan vara ungefär hur som haver. Det är lite klister till ändelsen. Så de får inte hänga upp det på dem. De bara accepterar att det finns någon vokal. Du behöver inte bry dig om vilken det blir, för du ska aldrig göra det. Mm. Och den får alltid betoning. Bindevokalen. Varecha. Varecha. Mm. Okay. Så där har du ju det som du övade i de här tabellerna på sidan. Vad blir det? 107 eller vad det var. Dina ord. Mm. Ja, jag lyckades i alla fall lista ut någonting. Ja. Men hur var detta en mening från lektion 14? Eller som Bea skulle kanske ha sagt. Det var inte så illa pissat. Nej. Helpotta föll sned utan att välta eller någonting sånt där. Det är en lång harang som vi brukar dra. Inte så illa punkat. Okej, så... Nej, så du kan! Så plötsligt så är det bara en veck, men du har inte övat tillräckligt. Ja, alltså man måste gnaga igenom det här, sitta på sin lilla stjärt och traggla och traggla och traggla och traggla och det händer ingenting. Men det måste gå till på det viset, för det första har du ett alfabet som du inte var vid. Mm. Du har ord som du har inte hört det. Mm, mm. Ja. Kan, så det är klart att det är problem. Ja, ord som jag har hört nu för första gången i mitt liv. Haja. Haja, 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 att vara, haja, att vara. Och det är jättevanligt. Aja, och det ska ni få lära er att böja. Och det är liksom, hur många, vad har vi för, kan du ta rotsortera det? Vilken rottyp är det? Vad är det för bokstäver som kan dra? Det för just det, ingår faktiskt i frågan. Rotsystem, okej. Okay, vilka bokstäver kan krångla? Ett, två eller tre? Okej, vi har sammanlagt alltså, tre stycken där. Mm. Och H1, alltså, kan den krångla? H1, ja. Mm. Kan jodet krångla? Ja, det kan. Så det försvinner ibland. Så det är svagt ja. Hela... Och då säger man inte att det är ett, två, tre och så alla de, utan man säger att det är udda. Udda, ja just det, det var så. Nu känner jag för det är några udda. Stycken i en tabell där bak. Några som, de bara är helt vansinniga. Så det bestämmer man inte mer. Vi säger bara att det är udda. Det kan krångla på alla håll och kanter. Jaha, ja, udda. Mm. Ett udda verb. Ja just det, som i moderna språk så de är alltså... Ja, det är några som... Och det är så fruktansvärt vanligt. Mm. Att vara eller bli. Det förekommer så ofta i bibeltexten. Och det, men så det lär man sig. Man tänker inte på att det är krångligt med det. Ja, men, ska vi kolla att vi har svar på den här frågan? Ja, nu ska vi se. Och sen vill hon ha reda på någonting. Hon plockade ut ord ur den meningen. Längst ner står det inte det där. Aha, okej. Okay. Ja, så har det något med det här att göra? Ja, det är ord ur den meningen. Aha, läs, okay. Läs dem. Okej, okay, han ger lexikalformer och markerar orden. Okej, okay, nu förstår jag. Okay, så, alltså första ordet för att återfinna det på talan. Men är det med, vad hade vi det? Okej, okay, det var det här. Mm. Ba. Är det ett A först? Nej. Ba. B-R-C. B-R-C. Och då ska du dela upp det. Okej, rätt så att jag skriver lexikalformen som är... Okej. Det börjar med alef, utan tvekan. Och sen... Jag börjar ta på kolorna, ta konsonanterna först. Nej, ja, just det. Så, absolut. Och sen... och tss. Men nu skriver du ut ein. Så. Ditåt. Kan du någon glosa som innehåller de konsonanterna?
Nu är du inne, alltså glosorna, lexikalformen. Kan du någon som har dem? Alltså jord. Eller så. Vad heter det då? Erts heter det. Om man sätter ihop det med ett annat så blir det erets. Men jag har inte andra vokaler när det har det som bara lexikalformen. Arets. Arets, okej. Det var så här. Jag tror nog att det är det andra året. Om du delar i stavelse ska du ha lång vokal. Arets. Men jag tror att det är, eftersom det var betoningen så... Ja. Nej, men det ska vara ett annat E. Ja, ett annat E. Du menar så här. Men det är glosorna. Det måste du kunna det här. Det är glosorna. Mm. Så man kan ju inte ta det ifrån som det hjälper, för det händer ju saker när du klistrar på och betoningen flyttar sig. Då händer saker med vokalerna, så att de kan du inte börja med. Och konsonanterna, kan jag någon glosa? Ja, absolut, absolut. Konsonanter först. Konsonanter. Jord, jord, jord. Vilket... Det var nog ett av de första kapitlen. Jord, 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 jord. Det är sjuan. Jord, okej, det var det andra jordet där. Okej, först har vi alef och sen... Ja, nej, det är jag har. Han är som Erets. Ja, okej. Okej. Ja. Erets, ja. Erets. Erets. Erets i Israel, säger vi. Vi åker till, vi säger inte att vi åker till Israel. Vi säger att vi åker till Erets. Vi åker till landet. Ja. Erets. Mm. Erets, det är bara det. Så ser det ut i lexikon. Erets. Då har du två korta vokaler ihop. Då vet du att betoningen inte ligger på sista. Erets. Erets. Men vad händer när du sätter bestämd artikel framför? Bestämd artikel. Som han hade vi det här. Det blir så det blev en förlängning. Det är ha-arets. Ha-arets. Så där är vokalerna, det bara blir så. Det blir ett A. Ha-arets. När man sätter något för det. Men det är ju det hon frågar efter. Men de andra två, du har ju två delar till där, lexikalformen på någonting mer. Okej, okay, vi har först, vi har det plural, pluralen. Jaså? Jag ser nu. Nej, min mitt i ord, ursäkta. Mitt, alltså positivt. Men B? Prepositionen, ja. Hur ser lexikalformen ut? Det ser ut exakt ser ut som, så, ja. Ja, absolut. Och då vet jag inte, för hon har inte sagt om man ska skriva det också. Nej, och om absolut man ska inte. Skriva det ska man inte, nej, det ska man inte göra. Så, Rosmarie, det? Ja, jag visst, just. Ja, det är bra, det är bra. Okej, Erets, det var alltså svaret på frågan nummer ett där. Lexikalformen, ja. Och sen kommer nästa ord som vi finner här på tavlan, hade vi ordet som börjar med R. Vad är nej, det var alltså det sista, allra sista ordet där. Mm. Dva-re-ha. Vad är det för substantiv i frågan om där? Echa var ju... Dina ord, ja. Vad är det betyder dva-re-ha? Ja. Och... Ja, just det, det är singular. Så först, vi får börja med en substantiv som du sa. Mm. Och det är det. Och sen kommer det här. Tva, och sen kommer ett R som avslutar. Kan du någon glosa med dem? Jo, det är ord. Ja, ord, just det. Ord. Och då är det de vill ha. Da, var. Ett A. Där var frågan vilket slags A det är. Är det en öppen eller en sluten stavelse? Öppen. Ska du ha någon vokal? Där var. Där var. Och sen har du en sluten stavelse. Ja, sen då blir det en kort A. Ja, men jag skriver kort A, men då blir det alltså verbet. Skriv kort A, minustecken. Minustecken, det lilla patta. Och då skulle det är vokalmönstret för verb. De följer inte stavelsestrukturerna som de reglar, utan de har ett långt A där också.
Nu är det substantiv, ett ord. Mm-hmm. Man kan se på vokalmönstret vad det är för slags ord. För det finns regler, det finns samma slags vokalmönster för samma typ av ord. Ett sätt att känna igen vad det är. Därför är det så bra att kunna rotkonsonanterna, vad har de med att göra? Och sen kan jag se på vokalmönstret om det är ett substantiv eller ett verb eller något annat. Det är mycket listigt. Men ni har ju inte det här med rötter. Du måste ha ett långt av. Ja. Kamats. Men det är substantiv. Hade det varit ett verb så hade det varit ett lilla åt. Så davar. Davar. Då hade du ju det där. Ja, men jag förstår ändå inte riktigt. Alltså, det är ju slutet, eller hur? Mm. Och men det här är öppet. Mm. Så man får se vokalerna ut exakt likadana. Jo, det är så. Det är ingen idé att du... Ja, förstår det. Okay. Ja. Du får lära dig, så är det. Det är ingen idé. Du har ju det. Men du har glömt någonting på grosan. Mm. Har du en begad kefat-bokstav som du börjar med? Vad har du glömt då? Dagesh? Fast det inte betyder någonting för uttalet, men den ska ha en dagesh när den börjar. Okay. Alla begad kefat. Nu vill jag ha något att dricka. Absolut. Okej, vi tar en liten paus. Hur länge kan vi sitta?